som... Ja, men hon har ju klappat. Många är det, kattungar? Tre. Lil, nu går hon, pappa. Hon är till hej. Den här har ju klappat. Hon var ju nere i källaren med mig när ni var borta. Hon blir irriterad och håller på. Nej. Tror du? Nej, det blir hon inte. Hon kände väl inte att jag filmade, eller? Nej. Men de var fin. Nu kallar hon på dem. Nu så. Ja då. Vad är andra katten din då? Gud vad de... Nej, men det blir så kallt för dem. Oj, nu ska hon komma och nu blir hon stressad. Nej, det här gillar hon inte, man. Det är den här hon kommer vilja ta tillbaka. De andra bryr sig inte om så mycket. Mm, nu. Hon dog där då. Hon är på väg, hon. Mm. Ja, det kan stämma. De fick dem, vi var i fjälls. Mm, det är väl 3 veckor som är det 2 veckor. Nej, det är bara 2 veckor sedan vi var iväg. Är det bara 2 veckor sedan? Vi bara varit hemma en helg. Och sån här helgen. Ja. Ja, är det bara 2 veckor? Ungefär så här liten var ju mycket när jag fick honom. Det var så pass liten. Hur fick du maten då? Ja? Eller ja, han kanske var en vecka större. Jag fick ju, vi hade ju på tallrik. Ja. Kattmjölk och sånt. Kanske var en vecka större. Men han var alltså pytteliten. Vi fick ju tvätta dem. Jo. Vi fick ju schamponera dem och föna dem. De stank, ja.